Vill du äntligen bli av med dina finnar? Proactiv är metoden som hjälpt över 15 miljoner människor och blivit det mest sålda medlet mot finnar i USA. There's no pimples. I have nothing to do except wash my face. Jag heter Emil Gullan. Om du vill bli av med dina finnar så ska du lyssna nu. Proactiv är lösningen. Det är tre enkla steg som ger ett fantastiskt resultat. Just nu får du fri frakt när du beställer Proactiv. Beställ Proactiv till vårt bästa pris någonsin.